Med vår restaurang så har vi ju velat förmedla den helheten som vi upplever när vi är nere i Balkan. Kom för första gången till Sverige då 1991 från Kosovo. Och vi emigrerade på grund av kriget då som höll på i Kosovo. Innan vi öppnade restaurangen så arbetade min far som busschaufför. Och jag själv pluggade i Lunds universitet. Lilla syster var fortfarande i gymnasiet. Lillebror var fortfarande i grundskolan. Så vi var en helt vanlig arbetarfamilj. Med vår restaurang så har vi velat förmedla den helheten som vi upplever när vi är nere i Balkan. Där är ju det ganska vanligt att man har stora restauranger med en servicekänsla, även om det är en väldigt enkla maträtter man serverar. Men vi ville verkligen förmedla den känslan som man har i Balkan, ville vi förmedla här i Sverige, varav även vår slogan är Taste of Balkan. Burek för mig betyder rätter från mina föräldrars ursprung. Det är en traditionell maträtt som har hängt med sedan jag föddes, som har hängt med under mina ungdomsår och som har hängt med även inom mina vuxenår och kommer troligtvis hänga med även i mina äldre dagar. Det har blivit ett arv för oss. Vi associeras med det som familj också. Burek-bagaren då, han kavlar det egentligen med sina armar så att den öppnas vidöppen så att det blir så krispigt som möjligt. I det så läggs då olika fyllningar då. Därefter så ska den ju packas ihop och nygräddas i cirka 12-15 minuter. När den är nygräddad så är den som godast. Och då brukar vi då skära den i fyra olika bitar och servera då en fjärdedel till naturell yoghurt eller något slag av ayran då som man brukar ha med till burken. Att driva en restaurang som en familj är väldigt påfrestande. Det är väldigt svårt att urskilja när det är familjen som pratar eller när det är liksom affärerna som pratar. Men vi har ju lyckats inom familjen att hålla affärerna på jobb och familjelivet hemma då. Istället för att åka hem till Balkan så kan du komma till Malmö och Budapest och uppleva Balkan för en liten stund.